Nej, men jag är otroligt konflikt. Men i sitt Tärnaby fanns en man som verkligen inte var det. Han kallades Djurgården. Han var känd i byn som en stor lögnare, men lyckades också lura oss barn. Och han brukar skryta med att han läst Bibeln. En gång när jag var på byn stannade och frågade, vet du vad Jesus sa till Judas när han blev förrådd? Men vad då sen? Jesus sa, var inte så jävla dryg. Under många år trodde jag det var sant. Jag har aldrig vågat skämta om islam heller faktiskt. Jag hade ingen bra koll på det när jag lämnade Tärnaby. Det fanns inga muslimer där. Och strax efter min första flyttsöver ner till Stockholm, då träffade jag en man på en krog som sa, vi måste stoppa de religiösa fanatikerna som håller på att ta över Sverige. Jag frågade vilka då? Han fortsatte, men du vet, de klär sig i yviga tygstycken, lever i slutna sällskap, ofta uråldriga värderingar. Jag tänkte att han pratade om tanter. Men du är inte hård. Min mormor är en sån. Han skrek, din mormor. Jag sa, ja, och alla hennes vänner. Hälften av Sveriges befolkning kommer ändå att bli det. Han skrek ännu högre, tycker du är bra? Jag sa, bra och bra, det är naturens gång. Jag minns det i slutet med att de tog strypgrepp och skrek, värnar du inte om kristendomen? Då blev jag rädd och sa, jo, absolut. Han fortsatte, säg något citat av Jesus. Jag kunde bara ett och så. Var inte så jävla dryg. Det är klart för mig.